Jag vet inte om man ska säga Figaro, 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 Figaro. Har du fått som du ville nu? Ja, det blir som absolut. Det blir jättebra. Härligt, hoppas det går bra. Också, det är väldigt. Och så sen droppar de sakta, sakta lite mindre. Och det blir en cocciotto, en bello. Jag är likadant, så jag har förstått.